Så. Klart. Ja, då startar jag inspelningen nu. Jajamän, är det bra? Va? Här brukar jag intro. Ja. Så. Jag måste bara ändra ljudet på... Volymen är lite hög, tycker jag. Så. Ja. Hej och välkomna till första delen av Dead Rising 3. Spel som kom ut 2014. Ja, yay. Varför startar vi här, Marcus, som anledning? Jag vet inte. Jag vet visst det. Problem med ljud. Ljud i början. Vi gjorde intro i början, så att, men vi körde vilken svårighetsgrad, Marcus? Speedrun. Ja, speedrun. Det har ingenting med att vi är dåliga, men... Ja, vi sätter fart! Ja, jag går emot där vi ska gå till för att hämta förmodligen mat. Ja. Vår karaktär är ganska slut. Dålig liv. Så... Hämtar jag till mat. Så ät! Nu ska jag till nästa mat. Jag öppnar en grind, eller grind, men stängsel eller vad heter det? Ja. LRB för att, okej. RB för att välja dina vapen typ. B för att plocka såklart, ja. Var ska nu? Ingen aning, vi ska hoppa. I alla fall, vår karaktär heter Nick. Åh, gott om. Oh, kaffe. Nej, det är inte kaffe, det är vatten. Okej, så vi har bara fyra... vad heter det? Fyra grejer vi kan ha i vår... Säg till mig när du ska förstöra en andra grind. Jag är vid grinden nu. Alltså den andra grinden, alltså den första grinden förstör du väl? Ja, nu är jag på gate. Ja, som du ska trycka på Y för att förstöra, eller hur? Ja. Okej, då börjar vi. Ett, två. Så. Förstörd. Är någon här? Officer, hoppa här. Jo, äckligt polisbil. Jag är inne i tunnel här. Ja, jag med. Jag får en scen här tydligen. Ja, Marcus, vår karaktär är snygging. Tycker du det, eller vadå? Nej, du tycker det. Nej, det vet jag inte. Fick lampa. Allt är bra. Nej. Ja, lite mask där. Ja. Mm. Jag blir hungrig. Usch. Nej, jag ska bara... Ja, den som är så hungrig. Wow. Det är intressant. Mm. Det kan funka där. Väldigt. Okej. Hitta en väg ut därifrån. Okej. Nu går vi igen här då. I den där tunneln. Spring! Ah, shit, jag är en zombie! Som skrämde mig. Nej, släpp. Nej, du släpp, Marcus. Snacks. Äta lite. Jag är en zombie. Se, vad finns det här för grejer? En tält här, machete. Okej. Jag vill inte ha en jädra pall. Eller inte pall, säger jag. Jag vill inte Bort med dig! Ja, bort! Ja, det verkar ju såklart när det gäller grafiken, när det gäller från 2:an till 3:an ska man. Ja! Eftersom det här var lite mer från Xbox One-generationen. Ja, ja. Från 360. Bort, zombie!
Fem döda zombies. Sju. Sju. Åtta. Det är bra. Va? 12. Oh, jag blev nästan dödad. Jag vet inte, det är någon som ringer, det är någon som ringer här så att. Det var, kör vidare så länge. Eller vänta, jag måste pausa. Jag kommer strax. Ja. Oh. Ja. Ja, vart är jag? Nej, jag är fast här. Det är så mycket sten. Ja, gå ner på knä. Och vad har hänt? Jag flyr bara. Ja, det där måste du, nej fan, det måste ha gjort riktigt jäkla ont. Vart är jag? Zombies. Flygplan. Nej, han är blivit. Nej, fas, det kunde det vara. Fasiken till det här. Attack, calm, warning, protection. Walk alone, get right in trail, good folk! Yeah! Drum love missions. Om ni tycker om det vi ser så kan vi ju fortsätta med samma sommarspelteman på. Det är ju Dead Rising är ju alltid Dead Rising. I trean, jag har kört lite grann när det var 360 eller på kvarn. Men jag har aldrig klarat av det. Så det var roligt att köra. Det är ett bra spel. Jag vet inte. Har ni kört Dead Rising? Ni kan skriva i kommentarerna. Holy shit! Vad ska jag? Är det till? Skulle väl till Jätte Diner. Ja. Oh, fy fan, sticken det här. Jag dör, zombies!
snacks. Nu ska vi in i flygplanet, tror jag i alla fall. Då... Ja, in i flygplanet du. Nej! Ah, så det smäller och exploderar. Nej, nej! Jag kommer nu. Det blir härligt. Gud, be mig ursäkt för det där, mina tittare som vill se mitt. Jag vet, nu vet inte var Marcus är någonstans i sitt spel. Nej, jag är på väg till diner. Jag är en bit bort för att jag var tvungen att fortsätta. Ja, det vet jag. Det är bra. Ah, fasiken. Ah, spräng! Hopp, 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 hopp. Ja, men vad fasiken. Nej, men släpp min lilla banan. Nej, släpp dig själv. Hopp, hopp, hopp. Nu bryr jag mig inte om zombies. Nu hoppar jag bara. Jag ska kunna hinna kapp Marcus. Hästar blir vad jag äter, ja. Men du har... ja. Heter det. Jag är utomhus, för att... jag vet inte hur mycket jag kan säga till dig innan... Ja, okej. Jag kommer att skippa scenerna för att hinna kapp lite här. Okej. Okay. Om ni vill se scenerna så kan ni kolla på Marcus playthrough. Nu är jag ute på någon parkering! Fan, ska vi måste bilen? Eller väg! Eller väg heter det! Bit inte mig i munnen! Nej, bit inte i munnen. Det måste vara här! Emily dog, okej. Okay. Den dog där också, ja. Cindy dog. Men du har såklart sprungit iväg... alla de här bilarna som står vägen på vägen. Ja, jag är på väg till den där det står diner. Jag är inne i jag ska in i ett café och prata lite. Okej. Okay, ja, diner. Ja, för just nu okej, okay, gå till någon jävla. Jag går in. Hallå utav flygplanet. Vadå? Ja, hallå flygplanet. Har jag exploderat eller? Ja. Ja, det har hänt. Sen bara så ska jag springa en bit några till en café. Så där är jag nu. Ja, jag ser det. Mycket zombies här. Wow! För att jag är i mitt caféet nu och pratar med dem. Hoppa från bil till bil här, ja. Fast. Ja. Han börjar på en pommes. Ja, kort. Nej, tyst. Stonebrex. Ja, han måste, ja, hon måste ha hat. Nej, du måste inte ha hat. Kill zombies och earn FP. Nej, jag har inte tid för att döda zombies. Spring bara! Woho! Wow, ja, nu är jag bränd. Va, tack Marcus! Och jag kan spara, okej. Nej, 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 nej. Yo,
Lämna mig fred, zombies! Jag är snart död. Det är mycket zombies! Ja, skojigt. Mamma, det är lugnt. Nej, poliszombies! Fasiken, han ska ta på vapen. Ja, nu är jag på väg till diner. Nu är jag inne. Ja. Nej! Så, jag skippar det senare. Varför du ska stänga dörren när ni går ut? Ja, istället för att behöva en bänk så kan man kräfta vapnet på plats bara. Ja. Okej, jag försöker skydda det här restaurangen. Mm. Är du inne i? Ja, inne i restaurangen. Ja, bra. Så det är bara koll. Nu gick jag ut från restaurangen. Jag är vi inne i restaurangen. Jag pratar med dem nu. Hur kan du prata med dem? Kasket. Jag har Ronda och Dick med mig. Jag har två, Dick och Ronda. Ja. Ja, så du kan... nu ska jag in. Ja, spring mot där du ska till. Sen ser du vägen som står Sunset Hills. Lower the barricade, okej. Okay. Ja. Tänk mig när du är framme till där det står Lower the barricade. Ja. Så, bra! Nu ska vi in här. Vad kan jag stå här? Lower Barricade. L-O-W-E-R. Jag är på en panel alltså där innan. Jag åker ner en tunnel. Eller inte åker ner, men går ner en tunnel. Aj, aj. Här är du Pippi, det blir väldigt svårt att spela när du står vid micken. Nej, det är jättebra Pippi, fortsätt Pippi! Woohoo! Nej Pippi, det går inte. Det går visst det Marcus. Så? Gå och lägg dig Marcus. Nej. Lower... Nej, Lower Barry. Ja, precis. Någon grej. Ja, det är det jag är. Jag väntar på det. Så jag klickar på knappen nu. Ja, men. Är det du Pippi? Jag kan inte hoppa in i bilen. En SUV-bil såklart. Hoppa in i bilen, Marcus! Nu kör vi! Woohoo! Kör på alla bilar. Eller kör på alla bilar. Kör på alla zombies menar jag. Flytta på er! Ja, det här pilen säger. Kör på alla bilar med en SUV-bil, det är bra. Ta fast. Nej, nu kör jag till håll. Ja, det är bra. Okej. Okay. Jag försöker hjälpa en person som är... Jag glömde bort att B. För att... Men Pip, du kan inte. Please help! Get the hell out of here. Ja, varsågod. Du är inte ens med.
Hoppa Eki, okay. Nu fortsätter jag. Nej, jag pratar med karaktären. Varför är du från, långt ifrån mikrofonen? Jag var tvungen att ta ut Pippin till köket. Han hoppar alltid framför mig. Nej! Woho! Jag trodde jag... Yeah! Bort zombies! Så klart. Yay, med experience point. Normalt så är vi på väg till garaget, ja. Ja. Se här, kör på alla zombies här! Woohoo! Bort zombies! Bort! Au! Ja, vi är... Jag är framme till service... Ja, tror vi ska råka. Ja. Säg till mig när du är framme... Säg till mig när du är framme vid dörren. Här har vi hela garaget. Men jag ska in i en dörr först. Ja. Zombies! Bort med er! Bort! Du ska inte vara här i garaget. Au! Det går boss. Varför ger inte jag henne? Jag har inga mer vapen. Jag tror det är mer vapen. Fan, ska. Ja. Poänger! Kicka zombie! Boom! Boom! Kaboom! Kaboom! Nu är jag vid döden. Okej, okay, vänta lite. Ja, bara nedräkning. 3, 2, 1. Se nu. Det är bra att du stänger dörren. Ja. Eller det, har den olås. Nej. Ja, var är polisen, Marcus? Var är militären, Marcus, av en anledning? Ah! Såklart är det någon zombies där. Ja. Hey, wait a minute, this guy, he's got one of those GPS Ombrex chips right there. Hey! Those are supposed to dose infected people with Zombrex, keep them from turning. And if they do turn, it's supposed to track them. I mean, isn't that the whole point? All clear. God, this wasn't supposed to happen. None of this was supposed to happen. We need some news. We need to find out what's going on out there and when help is coming. Precis, Marcus. Vi behöver hjälp. Nej. Ow. Ow. You don't want to turn into this get shipped now. Nej. TV's on the fritz again. Klart. No. Probably gonna take me a couple hours, Nick. You might want to see if you can find anything out there. But be careful. Jajamän, nu är vi i garaget och det är nu vi kan göra lite mer. Det är en fin kropp, eller hur, Marcus? Stopp. Mother. Nej, det där gör Marcus varje dag. En telefon! Nej, det är walkie-talkie. Ja. Hello? Hello, please. Can you help? We're trapped in a... Oh, man, I can see your mouth moving, but I ain't hearing nothing. What? I can't hear you, man. Your mic is busted, dang it. I can hear you. You can see me, right? Can you help? Are you a cop? Am I a cop? Oh, that is a good one, man. I am a professional office sanitation management technician. Yeah, no, I just ran when that shit hit the fan, man. I holed up in some surveillance room.
That zombie civil defense shit, the ZDC. Yeah, I found a body prop and the door open, so locked my ass in here straight up. Name's Jamie Flint. Jamie Flint. Yeah, I see your shirt there, cowboy. So here's the deal. I can't call no one but you. Oh, man. Oh, man. But, you know, it ain't all bad. I got a bag of chips and a bag of monitor. I'm getting the hang of this civil defense system shit. Looks pretty sick. No, just hang on to this thing, man. I will call you back if I see anyone alive who needs help. Plus, maybe you can help me out with a couple of extra things if you are... Hjälp en främling, eller hur? Ja, det låter rimligt. The legals got some nice hideouts around town. There's one at the motel. Good door for you, and then look up. It's perfect. Jag gillar att han äter någonting. Bara, vad så du vet, jag står här och vad så du vet, så finns det en hotell där du kan gå till. Gör jobbet. Ta koll på zombiesarna. Jag står här och leker. Yay, vi är inne här, okej. I garaget. Co-op, ja, co-op är nu tillgänglig. Vi fan behöver... Nej, jag vill kaffe inte en kaffe, fan. Åh, varför? Du kan dricka kaffe om du vill. Vart kan man spara här? Jag vet inte. Jag vet att man ska spara i toaletten, men... inte på det sättet som du tänkt på. Oh, blueprint. Kanske där uppe. Garage finns inget toaletter. Här är ingenting att spara här, men går att spara... Okej, man kan spara manuellt. Med menyn. Okej. Ja, men Marcus, jag behöver falla avsluta denna i alla fall. Ja. Men nästa gång kommer ni se oss köra co-op från det här garaget, så att... Ja, det är kul. Jag är förväntansfull. Jajamän. Det är spel nummer 2. Ja. Hej då. Hej då. Med fler zombisar. Va? Med fler zombisar. Nej, med fler zombisar, aha. Ja. Så, hej då! Hej då!